uppgifthutton eller årton. 9 lånat 2000 kronor i en månad. Kostnaden för lånet är 150. Vilken årsränta motsvarar den kostnaden? Så ska vi först ha månadsränta. Egentligen. Okay. Men det var avgiften där. Okej. Okay. Så om vi kan titta på räntesatsen. Så motsvarar 150 av 2000. Som vi dividerade med 20. 20 där. Så har vi 7,5 av 100. Då ser vi att räntesatsen är 7,5%. Det här är bara för en månad. En månad. Vill vi ha 12 månader så har vi 12 månader eller ett år. Så har vi 7,5% multiplicerat med 12. Och det motsvarar 7,5 multiplicerat med 12. Det motsvarar 90%. Och det är väldigt dyrt.